Nu ska jag visa hur man på ett snabbt och enkelt sätt bokar möten i vår nya tjänst. Man går in i menyn och väljer personen. Här kan man göra frisökning på namn, företagens tjänst. I detta fall så vet jag att vi träffar Marie. Här hittar jag henne. Trycker på hennes namn. Får upp namn, titel, företagsnamn och en presentation. Här kan jag även se tidiga konversationer mellan mig och Marie. Genom att trycka boka möten kan jag boka ett möte med henne. Jag kan även prata med henne eller lägga till henne några favoriter. Men nu vill jag boka ett möte. Trycker jag här. Här får jag upp en vy som visar min kalender samt Maries kalender över turdagarna. Här kan jag se att jag har ett möte inbokat själv. Jag ser, för tillfället så har Marie inga möten inbokade. Hade hon haft det så hade jag inte sett med vem eller vart hon har det. Det står bara att hon inte är tillgänglig för att jag kan boka möten. Men jag bokar ett möte med henne genom att trycka där. Då alltså blir den 23 i 3 klockan 10. Man kan max ha möten på 30 minuter via vårt system. Och vi har en yta i C-hallen som heter Meeting Point där man kan ha sitt möte. Jag skickar en förfrågan. Jag kan även skriva en fri text varför vi träffar henne. Och så skickar jag en förfrågan. Då går det iväg en förfrågan till henne. Sen får jag avvakta på att få ett svar från Marie. Antingen så godkänner hon det och då är mötet inbokat. Eller så har hon inte tid. Eller så är det så att hon skickar förslag på en ny mötestillfälle.